Jag blev förtjust i Lady. Jag blev förtjust. It's already 4 years ago when my mother and I spent Christmas as usual in my place in the countryside where I don't live anymore. We were preparing for the New Year's Eve. Hon läser in mig. Ja, det gör hon. Gör du? Ja. Ja, gör du. Du är kära. Ja, ska vi stänga? Nej, det kan vara öppet. Det ska vara öppet. Får de lite ljus. Jag blev förtjust i Lady. Jag blev förtjust. My mother was already sick, but not as sick as she is now. Anyhow, this vlog was in Swedish, so I translated it into English, so there will be no problems for you to follow our preparations. Andlig. Vad sa du? Det känns andlig. Nu ska vi laga nyårsmat. Nu ska vi laga nyårsmat. Ja. Ja. Och det är härligt alltså. Yes. Titta mamma. Det ser så härligt ut. Det ska bli en marängtårta. Det här är ju bara fusk. Liksom halvfabrikats dumplings med lite sweet chili och soja över. Och det där blir förrätten till nyårsmaten. Och sen så blir det hjortfilé som jag ska lägga på grillen. Alltså väldigt enkelt. Håll tummarna. Här har jag i äggulor, äppelcidervinäger och dijonsenap. Och sen så ska jag hälla i olja successivt ända upp till en 3 dl. Det ska bli som en majonnäs. Ja. Och sen vitlök i den majonnäsen. Och sen vart? Vitlök. Ja, oh ja. När det är klart så blir det en aioli, en vitlöksmajonnäs. Så, grönkålschips ska det här bli. Och det är bara att massera in olivolja i avrepade grönkålsblad. Och in i ugnen en kvart. Det här är det allra sista på nyårsmiddagen. Jag hade tänkt göra något mycket mer komplicerat som jag aldrig hade gjort. Men sen så tänkte jag, jag ska göra sån boelmat som jag tycker om. Och inspirationen kommer från Barcelona och det vi brukar äta där, jag och min son. Och här har vi grönkålschipsen, är ju färdiga. Och köttet är här. Och här är marängtårtan, eller lagarna, till pavlovan. Nu är det snart klart. Ser man på färgen. Och så har jag ju behållit skalen på. Nu är de väldigt varma, men du ska få smaka den. Väldigt varm. Låt den vara. Den är för varm. Får känna på den när du... Ser mums ut. Kan du äta den nu? Är det gott? Perfekt. Perfekt. Där har vi en flicka. Där står flickan. Jo. Och där står pojken. Jo, där står pojken. Och där står flickan.
Idag har det varit en ganska tuff dag får jag säga. Vilket också beror på vädret. Usch, så kallt och fått och uscha mig. Men vi har fått till en jättefin midsommarmiddag, höll jag på att säga. Nyårsmiddag, jag och min mamma. Och nu återstår bara en sak. Alltså nu har det ju gått ett år som ändå var ganska tungt. Alltså jag menar också allting som har hänt ute i världen, ja, och i Sverige. Det stämmer, det stämmer. Men hopp får man aldrig släppa. Nej. Men det är tufft idag. Ja, det är det. Men vi har i alla fall den här tårtan. Ja, den är i världsklass. Nu är det äntligen nyår. Ja. Ja, det är ju inte riktigt nyår, men gott nytt år, eller hur? Ja, gott nytt år. Den här vloggen är sponsrad utav Mossebo gårdsbutik och rökeri i Valdemarsvik.